Nu så har vi kommit fram till en melodi som heter Auld Lang Syne. Det är ju sån som i engelsktalande länder kör man ju den vid tolvslaget för att liksom sjunga in det nya året. Det är ju alltid trevligt när man har så stor publik som vi har idag. Det är faktiskt fullsatt. Och om jag har räknat rätt med artikeln som var i Norra Skåne för ett tag sedan, så bör detta vara att vi har ett jubileum. Det är 30 nyårskonserter på rak. All Lang Syne, det är ju också Farewell Waltz heter den också i, känner jag filmen, vad heter den? Det är som är lite äldre. Som har kanske sett den. Det är ju inte copycat direkt. Dimmornas röj. Där har man ju det som är väldigt romantiskt scen när de dansar. Men det är ju det att de dansar ju vals till den. Och den heter ju det, Farewell Waltz. Men originalet går ju i fyrtakt. Så det läste jag också på Wikipedia. Svenskarna är mer vana vid den tretakten. Så när man ska spela det på ett instrument i fyrtakt så kan det vara lite svårt. Så. Jag förstår inte riktigt. Vi får väl se hur det kommer att bli. Nu ska ni ju vara med och sjunga. Ni har en liten textrad här. Vi kan väl kanske få lite ljus i salongen med så att vi ser texten. Där är jag. Det är på slutet, ja. Det är ett väldigt karaktärstycke så ni får ha lite tålande. Bara sitta och njuta ett tag först och sen så får ni vara med och sjunga på slutet. Här kommer Auld Lang Syne. Oh!